Gaza är ju ett väldigt litet område, så här blir det ju väldigt koncentrerat på liten yta. Men här är ju siffrorna från 2023 då framförallt. Klickar man på den här så alla de här representerar en händelse, ett event som det heter i vår data. Så en observation där vi har strider eller en attack utförd av en person och där det dör då minst en person på en specifik plats. Under 2023 pågick rekordmånga konflikter i världen. Det visar data från konfliktdatabasen UCDP vid Uppsala universitet. Ja, men vi på UCDP samlar ju in information och statistik kring hur många som dör i konflikter, hur många konflikter som är aktiva varje år. Och vi har gjort det här i ungefär 40 år, så att vi har en lång erfarenhet av det. Och det vi gör rent konkret på daglig basis är att vi läser tiotusentals nyhetsartiklar och plockar upp information eller händelser där någon dör i väpnat våld. Och det som skulle då kunna passa in på våra definitioner registrerar vi i vår interna databas som vi har byggt för det här. Och nästa steg när man har läst alla nyhetsartiklar är att titta efter andra typer av källor. Så det kan vara lokala organisationer, det kan vara FN, alltså internationella organisationer som släpper rapporter om saker. Det kan vara fältstudier som har gjorts i ett område. Det kan också vara information som kommer ut långt senare, alltså utredningar av någonting som har hänt. Om det har varit en stor massaker till exempel, så kanske det görs en utredning för att ta reda på vad som egentligen hände. Det kan vara sanningskommission, rapporter och så vidare. Så att vi försöker hitta all typ av information som vi kan egentligen. Och det är också viktigt nu för tiden med till exempel telegramchattar eller konton på Twitter eller X. Alltså den typen av information också. Så vi tittar på alla de här källorna, försöker hitta alla händelser egentligen där någon har dött i de här typerna av våld som vi samlar information om. Och så detaljerat som möjligt. Försöker hitta vem gjorde vad mot vem, på vilket datum och vilken så exakt position som möjligt. Alltså vilken plats med koordinater. Och sen så samlas allt det här i en jättestor databas. Därifrån vi sen då försöker verifiera den här informationen och ta fram den här statistiken som vi rapporterar. Vad finns det för utmaningar? Jag skulle säga att den största utmaningen är just tillgången på information och hur den informationen ser ut. Så för det första så är ju vi beroende av sekundära källor. Så att om saker inte rapporteras, om ingen rapporterar att någonting händer, då kommer ju vi aldrig få reda på det. Jag skulle ändå säga att största problemet när man hanterar information om konflikter och konfliktdöda, det är ju hur den här informationen är vinklad. Man måste ju hela tiden vara medveten om att information är propaganda. Den kan vara manipulerad, det kan vara desinformation. Och även om det inte är rena lögner, så är det ju alltid så att parterna i en konflikt har ju ett intresse av att framställa det på ett visst sätt. Konfliktdatabasen UCDP används av organisationer som Rädda Barnen, FN och Världshälsoorganisationen. Men framförallt av forskare i hela världen. Man vill ju kunna lösa konflikter som redan pågår på ett så hållbart sätt som möjligt. Till exempel hur skriver man ett fredsavtal för att det ska kunna hålla? Vilka behöver vara med runt förhandlingsbordet? Allt sånt där är ju saker som bidrar till att vi vet mer om hur vi ska göra. Fungerar fredsbevarande operationer? Hur ska de vara utformade för att fungera på bästa sätt? Hur gör man sanktioner på ett bra sätt så att man får den effekten som man vill? Så allt det här är ju sånt som forskningen kan hjälpa oss att få svar på. Sen är det klart att varje enskild forskare är en liten pusselbit i det här. Men tillsammans så hoppas vi ju att vår data hjälper till att förstå konflikt och krig på ett bättre sätt och bidra till en minskad nivå av konflikt och krig i världen.